Hotas demokratin av ett hårdnande debattklimat? Vissa påstår det, men har de rätt? Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. De senaste årens samhällsdebatt har präglats av tilltagande konfliktytor med starka emotionella och moralauktoritära inslag. Vilka är konfliktgrupperna? Med vilka medel bekämpar de varandra? Och vad blir konsekvenserna av detta? Dagens video heter “Samtalet och dess fiender” och är en bildsatt guide till härskartekniker, retoriska grepp och kommunikation för en samtid präglad av informationskrig. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Glöm inte heller att klicka på prenumerera-knappen här nedanför om du inte redan har gjort det, och glöm inte heller att klicka på klockan och välja alla för att bli påmind när jag släpper nya videos, vilket jag gör med religiös trofasthet varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om samtal, samhälle och sabotage. Häng med! För att kunna förstå relationen mellan makt, kommunikation och härskartekniker måste vi börja med en liten historielektion. Ordet kommunikation kommer från latinets communicare och betyder ungefär att dela med sig. Talspråket anses ha uppstått för 100 till 200 000 år sedan och utgjorde ur ett darwinistiskt perspektiv ett enormt mänskligt framsteg. Möjligheten att kunna varna för faror och kapaciteten att kunna dela med sig av sina erfarenheter accelererade den mänskliga civilisationen och stärkte förmågan att överleva. Genom skriftkonst och teknologiska framsteg utsträcktes kommunikationen mellan människor till att gälla hela planeten, och allt fler människor kommunicerar nu allt mer och på fler sätt än någonsin tidigare. Men där kommunikationen skänker utveckling och framsteg så utmanar den samtidigt etablerade maktstrukturer. För den som vill behålla en maktposition blir det viktigt att veta vem som säger vad till vem och varför. Det var Xu Huangdi, kung av Qin, som lät bygga den kinesiska muren och bränna alla böcker i Kina, som Evert Taube diktade 1958. Den kinesiska härskaren ansåg att kommunikationen måste styras både med fysiska skyddsvallar och genom att eliminera oönskade perspektiv. Beslutet att strypa kommunikationen och isolera sig hämmade den kinesiska kulturens utveckling under flera hundra år. I slutet av 1400-talet såg den katolska kyrkan av liknande anledningar till att förbjuda tryckpressen. Detta trots att den markant hade förbättrat den europeiska läskunnigheten, höjt bildningsnivån och dessutom lagt grunden för vad som skulle komma att kallas upplysningstiden. Priset blev högt. Det skulle ta över 200 år innan tryckfrihetslagstiftning började genomdrivas i Europa igen. Det kan i ögonblickets hetta vara svårt att förstå att man själv representerar den kraft som håller civilisationen tillbaka. I'm the bad guy? Yeah. How'd that happen? Om man samtidigt själv upplever sig företräda den goda moralen i sin strävan att förhindra oönskad kommunikation. Uttryck av typen att inte ge plattform åt, att inte legitimera, att våga vägra debatten är alla olika försök att undvika låta oönskade perspektiv höras och synas. Låt mig inleda med att korrigera ett vanligt missförstånd rörande yttrandefrihet. Från plattformar med medial kommandohöjd förklarar man emellanåt att yttrandefrihet inte innebär rätten att bli lyssnad på eller rätten att få synas och höras i media. Det här är sant, och det ankommer på den som äger en privat kommunikationsplattform att själv besluta om vem som får lov att använda den och på vilka villkor. Men detta satte historiskt sett absurt mycket makt i händerna på journalister. Så sent som 2008 skrev journalisten Göran Skytte en debattartikel i Svenska Dagbladet i vilken han kungjorde: “Journalister fungerar som grindvakter. Vi bestämmer vilka och vad som ska släppas igenom ut till publiken och vilka och vad som ska hållas tillbaka genom att man stänger grinden.” Men nu har allt ändrats. Digitaliseringen har öppnat mängder av nya kommunikationskanaler på de etablerade massmediernas bekostnad, och grindvakterna har i stor utsträckning förlorat sin roll.
Vem som helst kan nu bygga upp en egen publik i en uppsjö av olika forum. Detta har vitaliserat demokratin, men också bidragit till ett bitvis ovant och ganska spretigt medielandskap. Reaktionen på detta är snarlikt det historiska exemplet med tryckpressen. De etablerade maktinstitutionerna förfasas över att de inte längre kan reglera vem som kommer till tals. Som försvar tillgriper man i allt högre grad lagen som vapen i syfte att upprätthålla de egna kommunikativa maktprivilegierna. Argumenten är chockerande lika de som den katolska kyrkan anförde under 1400-talet. Man påstår att det sprids lögner, omoral och samhällsfientlig information, falska nyheter, uppviglande ogudaktighet. Populisterna måste stoppas, annars hotas själva samhällets grundvalar. Här behövs grindvakter. Och det är vi, etablerade mediehus/kyrka, som är bäst lämpade för just detta uppdrag. Och här börjar man tangera ingrepp i yttrandefriheten. Man hotar ägarna till de digitala plattformarna med lagstiftning om de inte självmant sanerar sina plattformar. Andra pressar arbetsgivare och finansiärer till individer man finner misshagliga i syfte att beröva dem försörjning och social status. Man startar drev syftande till att förgöra individer man tycker illa om. Man driver fram lagar på EU-nivå syftande till att stärka förbisprungna medieinstitutioner. Och man cementerar public service genom skattefinansiering. I en tid när både licensintäkter och publik i själva verket är hastigt vikande. Reaktionen är på inget sätt oväntad. Privilegier och maktpositioner ges sällan upp utan kamp. Men det är angeläget att situationen hanteras så att den etablerade medieordningens dödsryckningar inte tillåts genomdriva förbud och regleringar som likt kejsaren av Kina och den katolska kyrkan försinkar och försämrar vår civilisation. Jag vill därför presentera en serie exempel på tekniker den gamla medieordningens grindvakter utnyttjar för att försöka kontrollera och ibland till och med sabotera det demokratiska samtalet med. Känner man till och kan identifiera dessa tekniker är det lättare att värja sig mot dem och försvara det fria ordet. Välkommen till en introduktion till kommunikativa härskartekniker. Begreppet härskarteknik myntades 1945 av den norske psykologen och filosofen Ingjald Nissen och syftar på olika typer av kommunikativa och sociala manipulationer, vilka används för att stärka den egna makten och samtidigt underminera motståndaren. Så kallad förminskning är en av de vanligast förekommande härskarteknikerna. Denna teknik syftar till att infantilisera meningsmotståndaren och framställa denne som okunnig, naiv och i behov av uppfostran. I detta klipp kan vi se Miljöpartiets Eva Larsson förminska moderata Anna König Järlemyr i direktsändning på TV4. Men Eva, ni vill ju inte avvisa. Lilla du, Anna. Oj, vilken härlig härskarteknik! Detta är ett i det närmaste övertydligt exempel på ett försök att sabotera ett samtal. Ett något mer subtilt exempel på samma sak är när skribenten och debattören Alexandra Pascalidou i Sveriges Radio P1 underkände den borgerliga samhällsdebattören Alice Teodorescus åsikter på grund av hennes bakgrund och hudfärg. Jag också berätta för våra lyssnare runt om i landet att du står här, du är väldigt vacker, du är väldigt välklädd, du är akademiker, du är jurist, du är vit, du är kristen, du är europé. Och då kanske man också har en världsbild där rasismen inte är en vardaglig upplevelse. Denna typ av förminskande maktanalys är i grunden rasistisk, eftersom den implicerar att Teodorescu på grund av sin ras, religion och hudfärg inte är kapabel att förstå eller att kommentera på andra gruppers situation. Sveriges Radio kritiserades hårt för inslaget och bad så småningom halvhjärtat om ursäkt för övertrampet. En annan typ av härskarteknik är så kallade förlöjliganden. Dessa syftar till att framställa meningsmotståndaren som löjeväckande och argumenten därför som oviktiga. Det vanligaste sättet att göra detta är genom att använda slagkraftiga men ovidkommande liknelser.
Och nio får Pascalidou tjänstgöra som exempel i en attack på Alice Teodorescu. Alice, du lever i underlandet. Jag vet att du tycker det. Här infantiliseras Teodorescu och liknas vid en barnbokskaraktär, samtidigt som hennes argument överhuvudtaget inte bemöts. SVT1s Morgonstudio tillhandahåller ett annat exempel på förlöjligande. Reportern ifrågasätter här varför en grupp pensionärer som trakasserats av ett ungdomsgäng inte själva kunnat handskas med ungdomarna. Jag tänker att det är barn som har gjort detta. Ni säger att detta har pågått ganska länge. Ni är ändå vuxna, alltså har ni inte kunnat stoppa de här? Pensionärerna förlöjligas av programledaren i ett försök att trivialisera deras problem. Detta är, medvetet eller omedvetet, ett sätt att sabotera samtalet om sakfrågan. I följande klipp förlöjligar den miljöpartistiske kommunpolitikern Haval Murad sina meningsmotståndare genom att antyda att de är okunniga och därför oförmögna att begripa att de har fel. Det här är så jävla vidrig människosyn så det bara lyser igenom, det får räcka. Alltså, vi börjar med så här. Människor kostar inte pengar. Människor berikar våra samhällen. Vi börjar med det. Tänk lite, sug lite på det. Så ta all tid som ni behöver. Anförandet inleds med en moralisk underminering, men övergår till ren hånfullhet. Det är oklart i vilken mån Murad själv är införstådd med att olika människor vid olika tillfällen i livet har väldigt olika finansiella fotavtryck. En annan vanligt förekommande härskarteknik kallas ibland påförande av skuld. Detta innebär att en persons kritik vänds mot honom eller henne själv. Syftet är att samtidigt förlöjliga och bestraffa personen som framfört en misshaglig åsikt. Även dessa härskartekniker får illustreras av Pascalidou. Det är i sammanhanget angeläget att fastslå att jag inte har någon gås oplockad med Alexandra Pascalidou, men när man gör research av härskartekniker så förekommer hon ständigt med de överlägset tydligaste och mest banala exemplen. I detta fall som programledare i Sveriges Radio där hon attackerar en lyssnare med invandrarbakgrund. Syftet är att kullkasta lyssnarens kritik genom att skuldbelägga honom själv och påvisa hans okunskap. Men var är de någonstans när invandrare skjuter mot invandrare? Vem har du skjutit den senaste tiden? Här är ett annat exempel på samma teknik från samma person, fast i textform, på Twitter. Påförande av skuld i syfte att underminera motståndarens position och förhindra argument från att behöva bemötas. Moralisk underminering är en härskarteknik som kringgår motståndarens argument genom att istället ifrågasätta vederbörandes godhet, hederlighet och trovärdighet. Man försöker genom detta tvinga meningsmotståndaren att försvara sin heder istället för att framföra sina argument. Ett aktuellt exempel på detta kommer från statsminister Fredrik Reinfeldts före detta talskrivare Moa Berglöf i en kolumn i Malmös lokaltidning Sydsvenskan. Texten torgför en regelrätt konspirationsteori som helt underkänner hennes meningsmotståndares uppsåt. Svaret ligger inte i omsorg om människor, utan i egenintresset. Om att ta till varje knep för att skrämma människor in i den rörelse där den starke leder. Frihetsinskränkningarna tas med en klackspark och svenska värderingar blir till lag. Den rörelse som bara kan växa genom rädsla. Att återupprätta det brutna samhällskontraktet har varit ett mantra för den nya högern. I själva verket är det de själva som river sönder det. För varje lögn, för varje ny överdrift. Berglöf gör här flera drastiska antaganden om de meningsmotståndare som försåtligt tilldelats det 30-talsdoftande epitetet den nya högern. De saknar omsorg, de utnyttjar knep för att skrämma människor in i sin rörelse och ytterst så är det de själva som med lögner river sönder det samhällskontrakt de påstår sig vilja återupprätta. Syftet är inte att diskutera samhällsproblem utan att egenmäktigt tillskriva meningsmotståndare allehanda typer av skuld och moraliska tillkortakommanden i syfte att undergräva deras trovärdighet. Ett annat exempel på denna typ av härskarteknik kommer från kommunfullmäktige i Stockholms stad där Socialdemokraternas representant Karin Gustafsson moraliskt underminerar sin motståndare och samtidigt upphöjer sig själv. Jag har en människosyn som jag tycker är fullständigt vidrig.
Ska vi börja kartlägga människor med funktionshinder också? Det är oklart om Gustafsson är medveten om att man faktiskt tar fram tämligen tydliga budgetprognoser för just funktionshindrade, men det är i sammanhanget irrelevant. Syftet är inte att argumentera utan att på moralisk grund frånta motparten trovärdighet för att försvåra ett samtal. Ett mindre lyckat exempel på moralisk underminering får sägas vara när DN-skribenten Kristina Lindqvist kallade skribenten Ivar Arpi för vidrig rasist. Moralbågen spändes i detta fall allt för hårt med vulgära tillmälen och Lindqvist tvingades be om ursäkt. Gängse metod för en DN-skribent att moraliskt underminera är annars genom 30-talsmemen. Det var så här det började på 30-talet, eller något liknande. Detta brukar räcka för att slippa möta argument. Under 2016 gav sig både journalisten Cecilia Hagen och Advokatsamfundets generalsekreterare Anna Ramberg på att jämföra den moderate riksdagsmannen Hanif Bali med en brun råtta. Om jag ska tillåta mig själv att agera 30-tals-DN för ett ögonblick användes faktiskt just begreppet råttor i Tredje riket som ett sätt att avhumanisera meningsmotståndare. Exkludering är en härskarteknik som syftar till att marginalisera meningsmotståndaren genom att utesluta denna från medverkan i samtal och beslutsprocesser. Se här hur SVT:s journalist Anna Hedenmo i denna intervju exkluderar Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch Thor. Ebba Busch Thor, tack så mycket för att du var med i Agenda. Om det blev lite svårt att hänga med i den här intervjun så vill vi påminna om vad Kristdemokraternas nya politik går ut på. För den största gruppen av ensamkommande barn som får asyl, så kallade alternativt skyddsbehövande som ofta är från Syrien, kräver Kristdemokraterna att barnet ska kunna försörja sina föräldrar om de ska få komma till Sverige. Genom att först ställa en fråga och sedan, efter att ha avslutat intervjun, först förminska henne genom att insinuera att hennes svar var rörigt och sedan exkludera henne genom att egenmäktigt förklara vad hon egentligen menade. Ett äldre exempel på exkludering är när dåvarande migrationsminister Tobias Billström 2013 kommenterade migrationens volym. Vi kan se att det finns ett utrymme för en diskussion om hur man skulle kunna påverka volymerna av de som kommer till Sverige. Utspelet var djupt impopulärt och Billström placerades i internpolitisk karantän under en längre tid. Samtidigt gick dåvarande statsminister Fredrik Reinfeldt ut och bannade Billström när denne redan hade exkluderats. I partistyrelsens uppdrag till den här arbetsgruppen så pratar vi inte på det sättet. Invandring berikar Sverige. Skuldbeläggande genom association är en härskarteknik som kopplar meningsmotståndaren till en omoralisk eller avskydd gestalt i syfte att överföra dennes negativa egenskaper till motståndaren. I sin mest banala form kallas detta ibland reductio ad Hitlerum, där motståndaren associeras med nazistledaren Adolf Hitler på grund av en godtycklig åsikt. Är du vegetarian? Jajamän! Vet du vem som också var vegetarian? Hitler! Den mest utbredda versionen av skuldbeläggande genom association är dagstidningen Dagens Nyheters häcklande 30-talsmeme, där alla åsikter man ogillade på ledarplats likställdes med de stämningar i 1930-talets Tyskland som ledde fram till förintelsen. Tillbaka till SVT. Se nu hur journalisten Erik Fichtelius använder härskartekniken skuldbeläggande genom association genom att försöka koppla författarinnan Kajsa Norman till högerextremism genom en godtyckligt högerextremistisk tolkning av en person i hennes bok. En sajt som utav väldigt många beskrivs som en högerextrem främlingsfientlig propagandasajt. Kan det vara ett problem att du gör det till en huvudperson i din berättelse och tolkning av vad som har hänt? Ett av de vanligaste sätten att i modern tid tillämpa härskartekniken skuldbeläggande genom association är genom att finna olämpliga kommentarer från följare i en meningsmotståndares historik. Man sammankopplar genom detta meningsmotståndaren med följarens åsikter och avtvingar denna ansvar för kommentarernas innehåll. Am I responsible for what everybody else does on Twitter? No. I didn't tweet anything racist. I didn't tweet anything sexist. I made a few jokes at the expense of an actress in a Hollywood blockbuster.
underkännande av form är en kombination av förlöjligande och exkludering där motståndarens argument helt ignoreras under förevändningen att formuleringar, ton eller val av forum är så olämpliga att budskapet blir ointressant. Detta är en gammal härskarteknik mellan över- och underklass där underklassens uttryck i allt från val av kläder till språk av överklassen används för att hånfullt upprätta en illegitimerande distans till dem. Fröken Berg! Vad har ni gjort av min briljanterade puderdosa? Se hur Centerpartiets partiledare Annie Lööf under partiledardebatten underkänner Sverigedemokraternas Jimmy Åkessons ordval. Jo, det är för att de inte är svenskar. För att de passar inte in i Sverige. Och det är klart att då är det svårt att få jobb. Det är klart att då är... Detta grepp ger angriparen möjlighet att uppvisa sin egen höga moral genom att bli så uppbragt av den underkända formen att innehållet helt kan avfärdas. Motståndaren förlorar både moralisk trovärdighet och vederbörandes argument kan förbises. Den vanligaste tillämpningen av denna härskarteknik riktades under flera år mot den moderate riksdagsmannen Hanif Balis aktivitet på Twitter, där självpåtagna grindvakter med påtagligt hög svansföring gjorde mycket stort nummer av inläggens ton, men i allmänhet helt ignorerade deras budskap. Ett av de mest talande exemplen på detta stod den tynande skånska lokaltidningen Sydsvenskan för, när kulturskribenten Maria Küchen avkrävde moderaterna ingrepp mot Bali efter att hon missförstått en positiv metafor som en negativ metafor. Artikeln justerades, men uppmaningen kvarstod. Formen trumfar innehållet för den som önskar härska på detta vis. Det äldsta och mest drastiska sättet att tysta en meningsmotståndare är att genom i avsky förkunna motståndaren omöjlig eller ovärdig att föra ett samtal med. Ett gammalt exempel på detta är när den folkpartistiske partiledaren Bengt Westerberg och Centerpartiets Olof Johansson båda lämnade studion i samband med att partiet Ny Demokrati gjorde entré i TV-studion under valrörelsen 1991. Du stör herr Svensson. Ja, nu har vi fått nya gäster i studion. Då vill Bengt Westerberg gärna gå. Hur är det med Carl Bildt? Vill du stanna kvar? Denna bravad upprepades i valrörelsen 2010 när den dåvarande vänsterpartistiske partiledaren Lars Ohly vägrade låta sig sminkas i samma rum som Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson. Det är inte någon Jimmy Åkesson där inne. Jimmy Åkesson sitter också och sminkas. Ja, nej, vänta. Vill du inte sminka? Nej, absolut inte. Ett mer modernt exempel på det avbrutna samtalets härskarteknik är när författaren och musikern Jens Ganman avbröts i direktsänd radio på ett både tragikomiskt och djupt oprofessionellt sätt genom vad som i folkmun brukar kallas en DDR-fade-out. Ni är så fega, ni är så fruktansvärt fega i det här. Ni har stoppat den här intervjun där. Ja, naturligtvis gör du det. Det är så fegt, Björn. Det här är ett sånt underbetyg. Vill inte prata om det är ett sånt underbetyg. Avsiktliga misstolkningar är en av de vanligaste och mest effektiva härskartekniker som finns. Man plockar då ut brottstycken av meningsmotståndares resonemang och framställer dem på ett sätt som får avsändaren att framstå som okunnig och omoralisk. Ett aktuellt exempel på detta är när Masoud Kamali, professor i socialt arbete, häromdagen gav sig på att misstolka Malmös socialdemokratiska kommunalråd Katrin Stjernfeldt Jammeh. Detta för att hon i samband med mordet på en 15-årig pojke hade använt begreppet “svart natt”, vilket Kamali härledde till en oreflekterat rasistisk tankefigur. Det bör i sammanhanget nämnas att hela citatet var “en tung och svart natt”. Med Kamalis logik får man sluta sig till att alltså även vara en attack på överviktiga. Jag har sökt Viktväktarna i frågan, men de har avböjt att kommentera det tunga utspelet. Resultatet av dessa grepp och tekniker för att förhindra, underminera och sabotera samtal mellan grupper som tycker olika är destruktivt. Att etablissemangets grindvakter, från public service till tidningar och politiker, beter sig så här bidrar nog mer än någonting annat
till polarisering och fiendeskap. Det etablerar även bilden av att media ljuger, att media tystar, att media motarbetar personer och företeelser man inte tycker om. Det spelar ingen roll om dessa grindvakter vill avfärda detta som osakligt konspiratoriskt nonsens, ignorera eller tysta de som påvisar detta. För internet finns. Kavalkaden av flagranta härskartekniker i denna video tog ungefär en dag att sammanställa. Det finns otaliga fler exempel. Därför är nu internet fienden. Fuck you, internet! På samma sätt som tryckpressen en gång var för kyrkan. Försvara internet. Beväpna dig retoriskt mot dessa tekniker genom att vara mer påläst, bättre förberedd, med ett svalt huvud och ett varmt hjärta. För grindvakterna sjunger på sista versen. De håller på att förlora det här slaget. Och de vet om det. Om den traditionella vertikala mediastrukturen tillåts rämna förlorar de flesta av dessa gestalter sina plattformar helt och hållet. För de saknar oftast både karisma och entreprenörskap nog att bygga upp egna plattformar. Tycker du att härskartekniker och maktspel är dåligt för det demokratiska samtalet? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Har du egna erfarenheter eller länkar till fler exempel på härskartekniker? Dela i så fall gärna med dig i kommentarsfältet. Jag samlar nämligen på denna typ av material och uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson och jag har inga problem med att människor tycker att jag har fel. Men jag tar strid mot önskan att tysta andra. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.